Ja, men hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi packa upp en låda. En sån här liten Ryobi-låda. Jag har ju länge funderat på vad jag ska ha för arbetslampa. Jag har ju en sån där liten smidig sak som är lite i minsta laget när man exempelvis vill vara under bilen eller någon annanstans. Så att jag har funderat länge och till slut så fastnade valet på den här Ryobin, vad heter den egentligen? R18ALF-0. Ja, så igår när jag var i Göteborg så sprang jag in på K-Rauta och shoppade mig en sån här liten lampa. Jag tänkte vi skulle packa upp och se hur den är och hur den fungerar. Det här kanske ni vet förresten, men går man in och registrerar den på hemsidan, Ryobis hemsida, så får du ytterligare ett års garanti. Det är ju 2 år på den, men om du väl går in och registrerar den så får du ett extra år. Det kan vara bra att veta. Jag hade ingen aning om det. Så det blir spännande. Vi kan faktiskt läsa här på baksidan. Med ett 4 ampers batteri så lyser den i 360 minuter. Och med ett, vad står det? 1,5. Eller står det 2? Jag vet inte vad det står där faktiskt, men då håller den i 2 timmar bara, 120 minuter. Så det är ju rätt så bra drag. Vad kan man mer säga? 18 volt, 850 lumen, väger 0,8, 5700 kelvin, så att det är ju rätt så ljust, ljus skulle jag vilja påstå. 850 lumen, det är ju hur starkt ljuset är, och det andra är ju ljus, ja, ljuset. Och 2 års garanti. Ja, det är väl inte så mycket mer. Om man ska kunna vända och vrida mot alla håll och kanter. Vi tar väl och snittar upp den nu i alla fall. Det gick ju inte så bra. Får ta ett krafttag istället. Bara massa tomt bös. En tjock instruktionsbok. Då kan man ju undra vad det står i den då, medan att slå på och slå av ljuset. Vi kan ju titta lite snabbt. Svenska ska det finnas i. Lär känna ditt verktyg, batterisäkerhetsvarningar, underhåll. Ut. Det står inte ens hur man slår av och på den, men det står lite här, om du får den i ögonen så ska du skölja dem. Det var faktiskt batterisäkerhetsvarningar. Instruktionen för den här, ja, det finns ju egentligen ingenting om maskinen eller lampan. Men som sagt, det är ju ändå så bara en lampa med av och på knapp. Så, bort med den. Och här har vi då den fina lampan. Det är något fäste här bak. Någon form av upphängningsanordning skulle jag tro. Ja, jag förstår inte riktigt vitsen på den. Men det är säkert bra att ha till något. Du kan fälla upp den. Du kan göra som en liten arbetsbelysning. Här finns ett handtag där du kan hänga den. Det är ju även här då ett sånt här fäste. Det är ett sånt här fäste jag tänker mig att man skulle vara fast den i väggen och hänga den där. Det var därför jag funderade lite på den där. Men det är klart att du kan fästa den upp till och ner till. Men varför den skulle gå och göra så här med det. Och varför den skulle
kunna gå ut och göra så här, men det har jag ingen aning om. Men det är säkert bra för den, det är bra för att du kan göra så. Och hänga den så då, med andra ord. Ja, men det kanske inte var så dumt. Jag fastnade ju mycket för den här, tack vare att den var så flexibel med böjningen hit och dit. Här är någon annan smart grej. Vad det nu kan vara. Det är säkert en hänga upp i krok på det hållet. Kanske. Jag hade man ju velat haft en instruktion på det. Vi sätter i ett batteri. Ett batteri och så tänder vi. Ja, det blir ju rätt trevligt ljus skulle jag vilja säga. Och vill jag lysa upp i taket så vi kärlar åt det hållet. Här hade man ju önskat att den skulle vara steglös. Det finns en liten åtdragningsknapp där. Så, nu är den mer steglös. Vi provar väl att släcka ljuset här inne. Ja, vad ska man säga? Hade det här varit enda ljuset jag hade i garaget så hade jag blivit lite ledsen. Men jag kan ju utan problem sitta här och läsa, sitta, jag står ju upp. Ja, som ni ser själva, det är ju absolut inga problem att klara sig med det här ljuset som enda ljuset. Men man är ju bortskämd med att ha mer lampor omkring sig. Och så lite reklamblad på andra saker. Nu blev det nästan lite Halloween-varning här när man bara står i ljuset utan den här. Ja, jag tror i alla fall den kommer fylla sin funktion utav det jag önskade i garaget i alla fall. Skulle det vara som så här att man får strömavbrott inne så fäller du liksom bara ihop den åt det hållet. Och sen så har du ändå skapligt ljus i ett rum. Nu ser jag har ju ingenting annat tänt än bara den här lampan. En annan funktion det var som jag upptäckte nu när jag skulle slå av den. Trycker jag en gång till på knappen så släcker jag den ena delen. Det var ju den delen jag kunde fälla upp. Och en gång till då så blir det tvärtom. Eller också så släcker du helt. Det där kan jag ändå så tänka kunde vara rätt käckt. Nu är ju bara den övre tänd. Ja, men det kan jag tänka mig faktiskt är rätt käckt. Det finns ju vissa lägen du kanske står lite dum till och du bländar dig själv helt enkelt. Ja, men då stärker du den delen som bländar dig och så riktar du in ljuset där du verkligen behöver ha det. Ja, det återstår väl inte så mycket mer för mig än att börja använda den här fina lampan och
Se om den håller måttet. Jag tror faktiskt det. Ja, men jag tänkte jag skulle visa bara ett exempel på användningsområden på lampan. Jag har precis suttit här inne i S8, eller jag sitter faktiskt fortfarande kvar här. Och har precis spelat in en video där jag då har grejat lite med A-stolpen här framme. Och ni ser vilket fint ljus man får till och får det uppljust, eller upplyst och bra på ett himla fint sätt. Och vill man då så kunde du använda den här funktionen och bara ha en lampa tänd. Och där har vi ingen. Och så tänder vi upp igen. Då blir det fint. Den är ju väldigt smidig med att sätta precis så som du vill ha den. Ja, lite klumpigt kan det kännas, men när man har väl fått dit den så är man riktigt nöjd. Däremot så har jag upptäckt ett problem med den. Den är trasig. Det är lite irriterande. Jag ska visa vad jag menar. Ja, ni kommer ihåg att den var lite slapp och ville bara sjunka ihop när vi packade upp den. Och jag vet orsaken till det. Vi går ut och kikar. Han var ju lite dassig. Och uppriktigt sagt så är han det fortfarande. Trots att jag har dratt åt den. Men om ni tittar lite närmare där. Ser ni vilken jävla spricka där? Och skulle man nu få för sig att lossa på den här. Så ser man sprickan rakt igenom hela godset. Ända ner till skruven här nere. Det måste jag ju säga. Känns lite bittert. Ja, det var ju inte så roligt. Men då får vi väl se om den här extra årets garanti gäller för det här också. Ja. Alltså köpa saker som är trasigt när man öppnar upp det. Det är bland det värsta jag vet. Ja, det var en bild ur verkliga livet. Ja, men jag tänkte att innan vi avslutar den här videon om lampan som var trasig så ville jag ju bara berätta att jag var tillbaka till K-Rauta fast i Jönköping. Och det var absolut inga problem att byta ut lampan och få en ny. Så jag tänkte att vi plockar väl upp den här och ser så att den är hel också. Eller också, den andra var ju inte hel. Men vi kollar så att den här är hel, tänker jag. Och det första jag tittar på det är ju den här grejen där. Och den ser ju jättefin ut. Jag tar väl och klämmer dit batteriet med en gång. Ser så. Och här så håller den sig ju betydligt bättre så som man önskar. Och det här hållet så är den faktiskt lite klen. Men det är väl åt det hållet du ska ha den. Ja, du vill ju kanske lysa uppåt också. Så, och så kollar vi här då. Ett tryck båda. Den och ett tryck till den. Eller släck. Och sen så kan vi tända och så håller den intryckt i 3 sekunder. Och släpper vi. Så. Så slår den hela. Ja, men nu har jag en fungerande lampa igen i alla fall. Och stor eloge till att det där gick så himla lätt och smidigt. Och sen så är ju en upphängningskrok här också om man vill hänga upp den. Ja, men den här kommer bli riktigt, riktigt trevligt. Och ha här i garaget eller i husvagnen eller någon annanstans. Den här ser jag många användningsområden för. Ja, förresten en annan rolig sak. Jag var ju och bytte den här då i Jönköping. Vi var ju där och skulle se på hockey. Det var ju Frölunda HV. Eller vi var ju där så att det var ju HV Frölunda. Men i alla fall så knallade jag in där med risken över att inte få byta någonting i min Frölunda matchtröja.
Men det var faktiskt inga problem trots ändå. Och så skulle jag springa bort och hämta den här. Och då säger han när jag kom tillbaka att jag höll ju på att springa över en gubbe där. Jag hade inte en aning vem det var, men det var ju North Banks hejaklacksledare. Eller den förra, sa han i alla fall. Jag har ingen aning, men det var ju lite lustigt. Men det kanske var därför han tittade så surt på mig. Hur som helst, ha det gott. Hej med er.